Hej allesammans, idag blir det en lite kortare video. För idag ska vi testa Friends X Revolutions Merry Christmas. Det här är en 12 dagars adventskalender från Makeup Revolution. Och de har ju tidigare i år gjort en collab tillsammans med serien Friends. Och jag har inte testat något från den vad ska man säga, collaben. Men jag tänkte, för att den såg fin ut, men så kom den här och jag bara we got to open that. Jag har absolut ingen aning om vad som är i. Whoop! Nu håller jag på att kasta hela kalendern åt helvete. Vi ska se här, det var tydligen en klisterlapp på sidan, då behöver vi något vasst. Så ska vi se här om vi kan, jag har ingen aning om hur den här ser ut. Åh, gud vad fin. Så den kommer alltså i en låda. Jag stoppar locket i lådan, men alltså jädrar vad fin. Så det är bara 12 luckor på den här. Jag har öppnat fler kalendrar som är från Revolutions hemsida. Jag har ingen aning om riktigt när de kommer upp, men de har en hel hög från Revolutions egna hemsida. Den här, Makeup Revolutions egna, Makeup Obsessions, I Love Revolution. Alltså de har ju massa olika typ undermärken. Så alla de här som är i Revolution anda, de har jag köpt på Revolutions hemsida. Så ni får kika där om de finns i lager. Jag har inga reklamlänkar dit, tyvärr. Om de finns på svenska sidor av någon anledning, typ Lyko, så kommer jag såklart att länka det. Men antagligen inte. Låt oss börja med lucka nummer 1. Glöm inte också bort att prenumerera och titta på min spellista med alla andra adventskalendrar. I första så är det en makeup sponge. Kul! Det här är, det står på den till och med, Friends X Revolution. Den känns väldigt, väldigt mjuk och härlig. Jag gillar att det är en svamp i den, det gör mig glad. Jag tror att det är många som tycker om den och den känns som sagt mjuk. Så första luckan i den här 12 dagars kalendern är en svamp. I lucka nummer 2 så är det en scrunchie eller någonting. Det är, åh, det är 3 scrunchies. Det är Friends X Revolution, det är en med ankan på. En med, du vet, den här som sitter på dörren, spegeln som sitter på dörren eller tavlan. Och en med Central Perk. Ändå gulliga. Jag älskar ju scrunchies. När jag hade längre hår och hade alltid en tofs här på sidan, så har jag alltid använt mycket scrunchies. Jag tycker det är jättekul. De här var ju hur söta som helst. Gillar man vänner så kommer ju det här vara amazeballs. And I really do. So, exciting. I lucka nummer 3 så har vi ett lipstick. Och i, nu ska jag se vad det är för typ av läppstift. Det här är Lipstick Revolution. Står inget namn eller? Det ser inte ut som att det är något namn, men det är en jättesöt liten symbol längst upp. Åh, gud vad fint, och det är också embedded i den här. Till skillnad från mycket av det Revolution gör, för mycket Revolution gör känns ganska ihoppastat och vad ska man säga, lite billigt. Det gör inte det här. De här känns lyxiga och välplanerade och saker är liksom in, ja, du fattar, embedded och så. Superfin färg. Revolution lipstick. Och läppstiften från Revolution brukar vara jättebra. Lucka nummer 4. Gud, jag är jätteglad att jag köpte den här. Den var jättegullig och bra grej. Åh, super cute. Vi har ett lipgloss, ingen färg igen, med, som är rött. Ska vi se om vi kan stoppa in den här så jag får en hand. Som är rött. Åh. Så nice. Och den har små candy canes på hela locket. Så gullig. Rött läppstift, men jag gillar fortfarande den här. Så kolla, det är som ett... förlåt, jag ska skärpa mig. Lucka nummer 5. Hur fan i helvetet ska jag få ut det i då? Våld, vaselin, slagsmål. Vi får se. Slagsmål är bra. I lucka nummer 5 i Vänner och Revolution-kalendern så är det en... Åh! En setting spray, eller en mist. Det är makeup fixing spray, ready to party, check. Ni som vet, ni vet. Check, check. Det här är i alla fall Friends Revolutions setting spray. Kul mix hittills. Jag vet inte alls vad jag förväntade mig av den här. Men inte det här i alla fall. Det här var 5 på båda sidorna. Det var inte de andra. Spännande. Ah, ja. 6, har jag redan öppnat 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, jag gick i fel ordning. I'm so sorry. 7 då. Oh, we have a lip scrub. Det här är en läppskrubb också med de här små, vad heter det? Polkagrisarna. Åh, oh, luktar så gott. Jag vill äta den här. Jag kanske gör det sen. En liten läppskrubb i alla fall. Svin nice. Luktar inte pepparmint som den här, utan sött av något slag.
super nice. Fan alltså. Den här kostade inte många kronor. Jag köpte 3 kalendrar. En 24 luckors, en eller 2 stycken 12 luckors för 1500 spänn. Och det låter ändå mycket. Med expressfrakt. Så att ingen av de här, jag vet inte exakt vad de kostade, det ser ni på hemsidan. Men ändå schysst liksom. Ingen var jättedyr och den här ser jättefin ut hittills. Superkul. Åh, we have more ducks. Jag förväntar mig kanske inte så mycket plotter dock i en sån här liten kalender. Men det gör mig inte så jättemycket om jag ska vara ärlig, för det är gulligt. I den här så är det världens minsta lilla necessär. Som det står Revolution Friends, och så är det ankan på. Den här vill jag low key ha kvar. Nej, low key, den här kommer jag 100% att ha kvar. Den här ska jag lägga i min väska. Det här är min nya tampongväska. Oh my god, den här är så söt. Det är sötaste jag sett. 100% ska jag ha kvar den. You can't stop me. Lucka nummer 9, ge mig ett verktyg. I lucka nummer 9 så har vi... Åh, flera saker. Vi har 3 stycken. Vi har 2 stycken. Jag får nog böja mig ner för ni behöver nog se den där. Åh, varför tappar jag saker? Jag är så fumlig hörni. Åh, ni ska bara veta vad mitt everyday liv är. Det är 3 stycken penslar i alla fall med Friends Revolution. Och så, jag hatar såna här resepenslar. Här var det i alla fall 3 i en lucka. Och inte som det brukar vara, en i varje lucka liksom i 24 luckor typ. Mamma, nej tack. Kul, men inget för mig. Jag tror att det kanske passar sig för någon mer som använder små grejer. 10 är det dags för. I lucka nummer 10. Ögonskuggspalett tror jag. Ja! When your favorite tune comes on, shadow palette. Åh jävlar vad söt! Åh jävlar vad söt! Vi har rosa, turkos, gult, lila. Alltså den här måste vi testa. When your favorite tune comes on. Alltså jag älskar den. Den här är så söt. Det här fick hela kalendern och var... I love it. I love it. Alltså jag överdriver inte ens. Den här är så fin. Älskar det. Åh, jag är så glad nu. Gulleplutten, vi kan ju ta ut 11 innan jag sätter dit 10 igen. I lucka nummer 11 som är den näst sista. En till ögonskuggspalett. Åh, den är så söt. Det här är en mycket mer neutral palett i så här rosa, lite mauve variant. Den här är jättefin. Alltså de här är jättefina. Helt fantastiska. Jag vet inte vad jag ska säga, men alltså helt fantastiska. I'm obsessed. Och så är det den sista luckan då, som är lucka nummer 12, som också är störst. Åh, det är en spegel, men alltså, kolla. Snälla, varför hade jag inte kunnat få ett handtag till? Men det är ändå fint, den här måste jag också ha kvar. Jag måste ta plasten. Assa. Älskar det här röda läppstiftet. Men alltså den här är så fin. Alltså det här var en så rolig adventskalender. Jag förstår att det blir extra roligt eftersom jag är ett otroligt stort vännerfan. Men alltså, jag tycker att den här är jättebra. Det är lite läppstift, det är 2 ögonskuggspaletter, vi har en setting spray. Scrunchiesarna är skitsöta. Den här lilla, alltså jag vet att jag vanligtvis brukar vara så här tacky, men alltså jag älskar den här. Jag vill ha den här kvar. Bra blandning, du vet, med lite, vi har, åh gud, åh helvetet. Vi har Ross utklädd som en, armadillo intryckt på andra sidan. Alltså jag älskar den här. Jag tror att jag måste gå och titta mer på vännerkollektionen på Revolution, för att jag är så himla imponerad av den här. Den enda luckan som jag tycker är lite meh, det är de här penslarna, och där fick vi i alla fall 3. Och det är i alla fall alltid bra att vi fick i alla fall liksom mer för pengarna. Så jag tyckte att den här var jättebra. Vad tyckte ni? Lämna en kommentar. Som sagt, det är bara en 12 luckors, så inte lika intensivt som en 24 luckors. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att kika på resten, så syns vi igen i min nästa video.